Med hundpatrull på plats och helikopter surrandes i luften kraftsamlade polisen för att försöka stoppa det bråk som brutit ut i Fagersta. Uppemot 40 personer slogs kring ett motiv som för polisen än så länge är okänt. Två personer har gripits misstänkta för misshandel. En person är förd till sjukhus med skador efter våldet. Enligt polisen har personen, en 33-årig man, ådragit sig en sårskada i huvudet och mindre skärsår på händerna. I efterspelet har flera husransakningar genomförts och flera gripanden kan komma att göras under kvällen.